Tja och mycket, mycket, mycket välkomna. Tja och välkomna till West Coast Hippies. Fett tacksam att ni tittar på den här videon. Big up och en fet shout out till er alla. Gilla och subscriba om ni är ny på den här kanalen. Jag heter Jeppe Johansson, det är jag som lägger upp flest videos här, men vi är en familj, vi är unika, det är vi som är VCH. Det är bara att dra till soffan. Som ni ser här så har jag gjort lite nice spotlight. Här sitter jag mycket bättre. Sitter här och njuter i spotlighten. Har varit lite småkrasslig idag och är lite trött i ögonen, så därför kör jag brillorna på helt enkelt. Jävligt tunga, classic, old school raver. Välkomna! Fett tacksamt att ni tittar. Försök nu som ni har märkt lägga ut fler och fler videos. Uppskattat, läsa alla kommentarer och alltihopa. Fett med kärlek till er. Idag vill jag faktiskt snacka om något riktigt fett som jävligt många undrar och kommenterar över. Och det är ett ganska hett ämne, det heter CBD. Alltså det är ju den här lagliga substansen som finns i marijuana, även kallad hempa. Som vi nu får lov att använda i Sverige, det är fett och det är ett stort kliv för lilla lagom Sverige vill jag säga. Så men i alla fall först innan vi drar igång det här ämnet så tycker jag att ni tar fram något kallt att dricka, lightar upp en fet, tar lite CBD-olja, äter en piggelin, gör det som ni gillar. Så börjar vi med en nice intro när jag tillsammans med Lucia går ner till Skåne. Vi hälsade på min familj, vi var på 40 års kalas hos min syster, väldigt trevlig. Och lite smått och gott, jävligt nice var det, kärlek till er. Sen även så var vi och gaddade oss, eller jag var och gaddade mig i Helsingborg, just Tyngsta Rias. Så det var ett tungt klipp därifrån också, det blev riktigt, riktigt fett. Vi håller på att bygga upp mitt vänsterben här tills det blir som en fullsliv. Riktigt bläck, det är det som är tanken. Det börjar bli riktigt fett. Så jag ska ner till han igen om en månad eller sådär. Och hänga lite mer i Helsingborg. Älskar den staden. Så kärlek till er alla. Gilla. Följ om ni är nya här inne. Riktigt nice, det växer hela tiden. Det blir riktigt, riktigt fet sommar. Det är en fet sommar, det håller på att bli bättre. Och ett par nyheter på G också, men vi håller på dem. I alla fall, sitt ner, njut. Det är vi som är VCH, West Coast Motherfucking Hippies. Peace. Kommer det vara slut nu, efter vi har pratat? Kommer du vara du nu, känner du dig jagad? Jag vill få ett slut nu, med eller utan dig. Kommer du vara du nu, med eller utan mig? Har du någonsin sett dig själv i din egen spegelbild? Tappat förståndet och blivit helt blind? Involverad i känslor som tårar rinner, med eller utan mig? Du kan inte sanna, du kan inte vara... Helsingborg, vad händer? West Coast Hippies på plats. Vi ska tatuera oss hus, ingen mindre än den tyngsta av dem alla, Rias. Mannen, vad händer? Hur mår du? Vad gör du? House of Pain. Lördag enligt bokning. Söndag stängt, men inte för West Coast Mappar i hela ägget. Jävlat! Jävlat! Oj, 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 oj! Det var vi kan. Det var länge sedan. Det var länge sedan? Du är dig lik. Jag har varit skadad. Alkohol är en arabisk jävel också. Ja. Alkohol. Det är jävligt.
We are the bomb club in this. Okej, nu ska jag iväg och träna. Och Jeppe har bara 5 timmar kvar. Och ni vet väl att när man har tatuerat sig så får man inte träna på max. Man har träningsförbud max. Nej, minst 2 veckor. Jo. För annars så kan inte tatueringen läka. Och det är väldigt viktigt att ni följer det. Så jag ska se till att han håller sig till bara lugna promenader, yoga. Eller hur, Jeppe? Absolut. Allt som du säger, dina ord är min lag. Ja. Bra. Helt rätt. Happy wife, happy life. Exakt. Så jävla fint alltså. Står man i solnedgången, myser med Rasmus och Olof. Jävla fina pollar. Om man vill här sen så kan man bara ta sig ett steg. Men det väntar vi med. Tar vi lite senare. Ja, vad skönt. Det är duktig hästen. Duktig hästen. En riktig polar, vet du. En så kallad, vad heter det? Vallack. En kastrerad hingst. Jävla fina. Nice, eller hur? Mycket glädje. Fett roligt. Big up till dig, Rias. Kärlek till er familjen. Nu ska vi snacka om någonting riktigt fett. Hoppa, hoppa, hoppa. Och det är CBD. Och jag har beställt hem ett nice paket här från Natural Hemp Life. Som är en sida som man kan beställa allt man behöver på. Fungerar jävligt fint för mig. Och nu har till och med blivit så jävla bra. Att jag har fått en egen kod. Och ni som har följt mig länge vet att jag gör inga samarbeten med liksom såna här grejer som så många gör. Jag tänkte faktiskt göra det här för att jag använder det så pass mycket. Och det är så pass fett. Så jag tänker faktiskt att alla ni, jag vet att det är många som är intresserade av cannabis som följer West Coast Hippies. Och jag vet också om att det är många där ute som frågar efter just CBD. Och nu ska vi se här, detta är alltså en vape. Så man kan vapa CBD, jävligt nice för er som gillar röka. Det är även alltså, alltså riktiga buds här. Precis som att det skulle vara marijuana, men detta är alltså helt lagligt CBD. Kolla upp detta allihopa. Här i, så jag älskar ju paket, men jag menar inte det. Wow, nice bag här. Och här har vi nu det jag gillar mest, det är sån här. Jajamän. Där har vi AU's CBD, det är alltså det man har i vapen. Nu ska vi lätt testa och se hur den smakar. Och ska vi se ifall detta... Här har vi CBD-olja. Riktigt nice alltså. Ska vi se. Fan, hur låser den då? Jag kan inte se hur många procent det är sådär. Men den ser jävligt god ut. Och det är den här man kan ta i till exempel i smoothies. I teet. Man kan ta den direkt i munnen. Det brukar jag göra. Självklart kommer ni få tag i alla de här produkterna. Det är bara att klicka på länken i min beskrivning. Gå in och läs på för er. Jag kan säga så här. Om ni har lite ångest. Om ni vill fokusera bättre, kanske precis som jag, att ni har mycket tankar och svårt att liksom hålla er till en eller liksom göra en uppgift och slutföra den. Då hjälper detta sjukt mycket. Även för er som sover dåligt, man sover väldigt djupt och fint på CBD-olja. Det är kanske där man märker som störst skillnad. Om man är liksom lite lätt i sömns och vaknar mycket och såna här saker. Då kan jag säga att det här hjälper er otroligt mycket.
Det har jag själv märkt av, för att jag kan vara lite känslig där, men med den här sover jag som en liten bebis. Sjukt fett. Även för er som har hudproblem hjälper det till. Sjukt nice. Reatis. För er som har problem med era leder. Själv har jag psoriasis som är nästan helt borta. Mycket tack vare detta. Då använder jag dock även en CBD-kräm som är utanför den här världen. Så den är riktigt, riktigt, riktigt bra. Rekommenderar allt i detta. Jag vejpar och röker själv inte så mycket här. Jag har fått jättemånga frågor. Åh, röker du inte när du är hemma och sånt så? Nej, utan jag använder faktiskt mig av CBD-olja. Det funkar jävligt bra. Jag kan rekommendera till alla. Unga, äldre. Man blir alltså inte påtänd. Man blir inte hög. Man får inte någon effekt så. Utan för er som har väldigt, väldigt koncentrationsproblem kan jag rekommendera detta. För man får ett liksom lättare fokus. Och sen då jag kan jag rekommendera att man tar mer än vad det står. Alltså jag brukar ta nästan en hel sån där slanka in så man verkligen får en grym effekt. Så det där är riktigt, riktigt fett alltså. Och man får även med sådana här papper där det står hur man ska dosera det och sådär. Men till exempel, min favoritsätt står så här. Genom att ta CBD-dropparna under tungan absorberar kroppen oljan snabbare. Detta beror på att kroppen har ytliga blodkärl under tungan. Låt dropparna sedan ligga under tungan i cirka 60 sekunder innan du sväljer. Dessutom har kroppen inga smakreceptorer under tungan. Så det är jävligt nice. Och sen så kan man då använda det i vapen och såna här grejer. För alla er som redan har köpt sån här CBD-olja tidigare eller testat det fram sånt, vet ni också att det kan vara ganska dyrt. Man vill ha bra grejer och det ska liksom vara en bra kvalitet. Så därför, alla ni som vet om jag gillar när det kommer till föda, kost, ja men du vet, skor, solglasögon, allt sånt där som är viktigt, då kan ni lita på mig, för där har jag otroligt mycket erfarenhet. Och just inom THC, CBD, inom cannabisvärlden så är jag mest öppna personerna ute på nätet som jag står för vad jag står, och det tycker jag är jävligt bra. För jag vet om att i längden så kommer det här vara otroligt stort alltså. Wow. Att en planta, du kan göra kläder, tandborstar, du kan göra mat, du kan göra skönhetsprodukter. Rent bra för din hud. Hjälpa dig så mycket för kroniska sjukdomar etc. Det är alltså helt sjukt. Det är verkligen ett naturläkemedel utanför den här världen. Att det så länge har varit olagligt. Det är fan skamligt alltså. Så nu i alla fall till alla er. Congratulations. To me, to you, to everybody. Men det skulle bli kul. Jag kommer givetvis testa detta. Premium Hemp Birds. Exklusiva blommor från EU-godkänd industrihampa. Ekologiskt. Rå och vegant. Sjukt fett alltså. Det känns nästan som i USA. Då får man en liknande paket. Men då är det ingen hampa. Utan då är det ju bättre grejer. Så jag hoppas att det blir så snart också. Och den här vapen alltså, sjukt fett. Kolla in länken i beskrivningen. Annars så tänkte jag bara säga så här alltså, att jag är fett nöjd med att vi växer sakta men säkert. Självklart hade man ju velat boom säga så där om man har fett mycket kunnat leva på YouTube. Men om vi fortsätter växa så här alltså, om 3-5 år så är vi väldigt stora på YouTube och det kommer bli sjukt mäktigt alltså. Annars här nu framöver och den här veckan så ska vi göra en riktigt fet poolfest med Jack Daniels på fredag. Och på lördag så har vi ett arrangemang tillsammans med Jack Daniels och lite andra inblandade. Studio S bland annat. Big up till er. Inne i Göteborg. På Henriksbergs pub. Det kommer vara från klockan 2-7 där. Så är ni i Göteborg i trakterna, kom dit. Det kommer bli riktigt, riktigt jävla nice. Så det är jävligt fett. Och sen veckan därefter på midsommarafton så åker jag med min fina Lucia till Cypern. Hälsar på en polare där en vecka. Väldigt, väldigt vloggvänligt. Så det ser jag också fram emot jävligt mycket. Och sen lite längre fram så kommer det också hända en hel del grejer. Och istället som innan att jag berättar massa, sen kan vara hälften händer. Ni vet hur det är med mig, det händer snabba ändringar. Så håller jag lite på det mesta så har ni något att se fram emot också. Men det är sjukt kul i alla fall. Uppskattar all glädje. Vi har ju så sjukt positiv
följarskara här på Esko Sippis. Mackan är tillbaka nu som ni märker. Han far runt lite här och där, så han kommer att vara med i fler videos framöver. Så det kommer också bli jävligt kul. Det börjar hända en hel del grejer här nu. Det är ett jävligt bra år. Och för er som sett tidigare så har jag sagt att 2019 är året med möjligheter. Det är året för förändring. Det är väldigt, väldigt starkt år. Året innan 2020. Så det säger sig ganska mycket. Så utnyttja det ni också. Sprid kärlek för att få kärlek. Ge energi för att få energi. Det är två riktigt goda grejer. Så gör man det så kommer dagarna bli lättare. Det lovar jag er. Så jag kommer att dricka upp. Grön te med honung här från Göteborg. Riktigt, riktigt nice. Och så ska jag visa er här. Demonstrera hur jag gör. Som ni ser där. Så jag kan tänka mig att det står att det kommer 3 eller 5 bockar. Kolla den där i 60 sekunder. Men det känner att vi ska vänta 6 sekunder till så här. Jävligt bra grejer alltså. Nej, jag bara flippar. Det var faktiskt jävligt nice. Och det är som du säger, man smakar ingenting om man lägger det under tungan. För man har faktiskt ingen sån här smak. Så det kan jag rekommendera. Sen ska vi testa reping och skicka. Men jag är inte som emot, jag försöker verkligen få bort det här rökandet, inhalerandet, det är att saker ska vara ner i lungan. Jag tror inte på det i långa loppet, så tror jag det är givetvis bättre att inte ha det, självklart. Så, men vape däremot, alltså, det finns även någon som röker så här THC-pennor och sådär. Och jag tror framförallt att det är mycket bättre än att bränna det när man verkligen eldar på det och det kommer ner i den hetta. Jag tror man får ner mycket mer skit i lungan och det känns som det i alla fall. Jag springer väldigt mycket, för er som följer mig på Instagram så ser ni att jag springer väldigt mycket, joggar, löper, olika typer av nivåer. Och ibland känner jag mig riktigt stark, 80%, bam, en mil, 45 minuter. Oftast så känner jag mig sådär, wow, okej, lite utmattad eftersom jag har jobbat hit och dit, vad som helst, eller till på morgonen, tung mage. Så det gör jag ett lite tuffare jogg, jag kanske lägger mig på 50-60%, så brukar jag springa lite längre då, 13 kilometer. Ungefär. Och det fungerar sjukt bra för mig, för jag får verkligen energi av det. Jag ger energi till mig själv genom att springa. Så först så tar jag ut mig och sen när man äter och solen och ut i naturen så bara med svamp så får man tillbaka dubbelt så mycket energi. Och sen givetvis träna, stå på händerna och lägga mig kropp för att stretcha. Börjat med yoga nu tack vare Lucia, börjat stretcha, fick en jättefin yogamatta sådär liksom. Spenderar en hel tid på kvällarna, bara så 10 minuter, 20 minuter. Fokusera på andningen in, ut. Så det är fett alltså. Jag tror på hälsan, jag tror på att äta nyttigt och jag tror på att röra på sig. Jag tror att det kommer gynna dig i längden. Sen samtidigt så, vi älskar att ha kul, vi älskar att gå på fest ibland. Vi älskar att ta en kall pils när solen går. Då ska man ha möjligheten att göra det. Och det tycker jag verkligen man är värd om man tar hand om sitt tempel. Med detta sagt så tänker jag säga godnatt, big up, det blev en sen video. Vi här, Selma, Zlatan och jag önskar er all glädje. Njut nu studenttid då, så hörs vi till helgen. Namaste.